Hej! Det finns ett begrepp som jag brinner lite extra för. Och det kallas för mastery. Eller på svenska, mästerskap. Det refererar till en hög grad av skicklighet. Alltså att man övar på någonting, fortsätter förbättras och att man finner liksom nöje och glädje i att jobba mot att bli bättre och bättre. Att man får en viss expertis inom ett specifikt område. En forskare som har bidragit väldigt mycket till förståelse inom mastery är psykologen Anders Eriksson. Han fokuserar på begreppet deliberate practice och hävdade att upprepning av specifika övningar under övervakning kan leda till mästerskap eller mastery. En annan synvinkel kommer från författaren Robert Greene, vars bok Mastery utforskar livshistorier hos framstående individer och deras väg till mästerskap. Jag måste titta ner lite grann så jag inte snubblar här samtidigt. Det hade blivit dyrt. Och Green betonar då betydelsen av att följa ens passion, disciplin och att man då har ett långsiktigt engagemang. Och det tror jag är jätteviktigt. Och är det så att man hittar något område som man själv brinner lite extra för och lägger ner mycket tid på det, så kommer man ju bli bra på det området. Men det kanske inte är så att du måste lägga ner jättemycket tid på det varje dag. Utan lägger du ner kanske 5-10 minuter varje dag, så kommer du under en lång tid ha lagt ner mycket tid på det. Och när du gjort det, då kommer ju prestationerna också. Samtidigt som du då ser att dina resultat förbättras hela tiden, så ökar din motivation. Eftersom du ser dina resultat, dina framsteg. Och kombinerar du det här också med flow, som jag tidigare har pratat om, att du hela tiden försöker kanske utmana dig lite mer, att du försöker förbättras, ja, då kanske också motivationen ökar, eftersom dels så ser du att du ger in på svårare nivåer och du klarar av det, behärskar det. Så det kan ju vara en jättestor motivator i vardagen helt enkelt, och kanske driver den framåt jättemycket. Om du har någonting att fokusera på ofta som du tycker om, eller om du har många olika områden som du vill fokusera på och bli bättre, då är det ju möjligt att du kanske oftare blir riktigt koncentrerad, oftare går in helt och hållet för det du vill göra och oftare då upplever mer flow-känsla. Så du har liksom den här grymma kombinationen faktiskt av att hela tiden öva på någonting, hela tiden sträva efter att utvecklas och bli ännu bättre, och ofta uppleva flow då. Men kom ihåg det där, att verkligen se till att du utmanar dig själv så att du inte håller dig på en enkel nivå hela tiden. Utan att du funderar kring vad är nästa steg för dig att utvecklas. Exempelvis när jag håller på med YouTube, så har det hela tiden varit att fundera kring vad behöver jag förbättra gällande min utrustning. Vad behöver jag förbättra gällande min teknik när jag spelar in. Både när det gäller kamera men också ljud och musik. Alltså det finns så många olika nivåer man kan utvecklas och bli bättre på. Och det gör ju att jag upplever en jättestor mening, ett syfte, att faktiskt fortsätta lära mig mer saker. Så mitt tips är det, försök hitta någonting som ger dig samma känsla i din vardag. Börja på den nivån du befinner dig. Träna varje dag och fundera kring vad är nästa steg när du har liksom behärskat den nivån du befinner dig på. Vad kan man finslipa ännu mer? För egentligen, allt går att ta till nästa nivå. Och gör du detta, ja, då kommer du hitta kanske större mening i din vardag. Och som jag brukar säga, att det kan bli en större känsla av flow helt enkelt.
Och nu när nyår har passerat med alla dess nyårslöften så kan det ju också vara bra att fundera kring hur kan du jobba mot mastery gällande din hälsa, ditt välbefinnande. Vilka vanor, vilka rutiner har du för att du ska må och fungera så bra som möjligt? Notera, jag vill inte påminna dig om dina nyårslöften. För jag tycker egentligen inte att nyårslöften är så relevant. Utan det blir mera intressant vad du jobbar med för några vanor. Och hur du kan jobba mot mastery helt enkelt i din vardag. Att du blir riktigt duktig på att använda dig av de här positiva vanorna. Så att du uppnår mästerskap gällande din hälsa och ditt välbefinnande. Jag hoppas att du planerar in att använda dig av ljudspåren som finns på den här kanalen för att jobba med ditt mentala välbefinnande för att kunna må och fungera bättre rent mentalt. Men också att du kanske har vanor för att ge dig ut och promenera och för att röra på dig. Det är ju sådana goda vanor som gör att vi mår och fungerar bättre helt enkelt. Så lycka till med den träningen.